fredag kväll och allsvensk fotboll på C More. Vi har tagit Valhalla vägen fram till Stockholms stadion för att se Djurgården möta ett guldjagande Häcken under Peter Gerhardssons ledning. Mycket utav framgångarna har berott på den här mannen, Waris Majid. 18 mål i ligan så här långt, en skyttekung av rang finns hos Hisingsklubben. Djurgården måste hämta sig efter derbyförlusten i söndags. 3 bollar fick Kenneth Höje släppa bakom sig då. Intressant också att se om unge mittfältaren Simon Tibbling kan återfå den fina form som han haft tidigare under säsongen. Vi noterar också att René Makondele är tillbaka på Stockholms stadion, tidigare i Djurgården. Ju nu mycket framstående i BK Häcken. Där har ni några utav förutsättningarna inför kvällens match som inleder den 23:e allsvenska omgången. Ni kan få en förutsättning till här. Det regnar och är riktigt, riktigt kallt i Stockholm idag. Välkommen Tony trots detta. Tack så mycket. Om vi börjar med hemmalaget Djurgården. De måste hämta sig efter derbyförlusten. Det blir 3-0, största derbyförlusten för Djurgården på 21 år mot AIK. Hur svårt är det? Alltså, oavsett en förlust eller vinst i ett derby så är det en mental och fysisk urladdning som man måste hämta sig från. Och så måste man komma tillbaka och liksom hitta ny energi. Den kommer ofta här inifrån, för du har inte samma inramning nu, samma tryck från media, inramningen med 30 000 på läktaren. Och då måste du liksom hitta den inre drivkraften, och det måste Djurgårdsspelarna göra då om man ska vinna. Vi ska vara ärliga och säga att det är inte särskilt inbjudande, även om stadion är en vacker arena. Så det är kallt och ruggigt. Det kanske är svårt att hitta gnistan där. Ja, som jag sa, det är en utmaning. Speciellt eftersom det är sådana kontraster mot ett derby med solsken och 30 000, så gäller det att hitta den inre drivkraften i sig själv. Men de möter ett topplag, för det är BK Häcken verkligen lite slagläge för guld här. Vi måste börja ta det på absoluta allvar. Definitivt ska vi ta Häcken på allvar. Alltså den formen de är inne i, vilken god form, och den målglädjen. De producerar ju hur mycket mål som helst och visar en anfallsglädje som är härlig att se. Vi ska säga att det är den jämnaste allsvenska guldstriden under 2000-talet med så här många lag inblandade. Det är alltså 4 lag inom 2 poäng. Det är bra läge för Häcken bland dem där. Ja, vi ska dessutom se dem som en seriös kandidat för guldtiteln också. Så här ser tabellen ut. Vi kan väl ta och titta på de där. Topp 4, det är ju Elfsborg i topp 2 poäng före just Häcken, och sen så är Malmö och AIK också på 42. Det kommer bli ett stenhårt race hela vägen in det här. Det inleder alltså 23:e omgången. Ni kan också notera intressanta matcher för Malmö FF då. Borta mot Helsingborg, derby på måndag. AIK möter Norrköping på bortaplan. Detta på söndag, samma dag, möter Elfsborg Sundsvall. Det är guldlagen i Djurgården på 7:e plats. Lite ingenmansland nu efter derbyförlusten. Vi hänger väl kvar vid BK Häcken. Hur har det kunnat bli så här bra? Ja, det finns ju många svar till det. Men några sitter i att man sedan många år tillbaka har haft en stark tro på att bygga via anfallsspelet. Man har rekryterat spelare till en tydlig spelidé. Man har haft en tränare som har trott på anfallsspelet. Det har gjort att man skapar en attraktionskraft och också lockar till sig spelare som är spelar en anfallsriktad teknisk fotboll. Men det man lätt glömmer bort när man pratar om Häcken, det är att det här anfallsspelet grundas också i väldigt, väldigt hårt jobb i försvarsspelet. När man tappar bollen så ser man spelare som jobbar stenhårt för att vinna tillbaka bollen. Det är ganska vanligt när mindre klubbar, vi måste beteckna BK Häcken som en sådan, när det går bra för mindre klubbar är det ofta att de gnetar till sig segrarna, men så är alltså inte fallet alls. Nej, jag tycker också att det är roligt att vi har en sån här uppstickare och sånt exempel, att man via anfallsspel kan nå sådana framgångar. Och faktum är att det faktiskt är lite fler lag som vi ser det. Titta på Åtvidaberg nu också, som har en stor tro på det de gör och spelar ett anfallsspel. Så möjligtvis ser vi en liten förändring när det gäller mindre klubbar att också våga tro på anfallsspelet mer. Men de har ju smugit med. Ingen har väl tagit dem på riktigt allvar. Nu är det ju på allvar. Det blir lite nytt läge för dem. Ja, för oss blir det ju det. Vi ser det som nytt läge, men det är mycket möjligt att de internt där har pratat om det här med toppstrid under hela året. Det vet man inte. Nej. Vi kan väl ta och titta på de matcher som är kvar för BK Häcken. Kvarvarande program är naturligtvis väldigt intressant. Och vad det gäller hemmamatcherna så möter man alltså Helsingborg i nästa match. Sen så har de även på hemmaplan Syrianska, Kalmar och AIK. På bortaplan möter de Göteborg i vad som blir ett väldigt intressant derby. De har även borta matcher mot Mjällby och avslutar borta mot Sundsvall. Om jag säger, det är ganska okej program det där för ett guldjagande lag. Ja, på pappret kan du ju se till viss del enkelt ut, men det är två matcher som sticker ut för mig där. Det är 1 oktober Göteborgs derbyt och sen näst sista omgången Häcken-AIK. Med tanke på tabellen ser ut nu så snackar om att det är en 6-poängsmatch. Men ändå, Göteborg tillhör ju lagen på den undre halvan. De har bortamatcherna mot lagen på undre halvan. De har hemmamatcherna mot de bättre lagen.
ser ju bra ut. Det kunde vara väldigt mycket värre åtminstone. Ja, lägger du det här till också att det är ett lag som har visat att man har en bredd i truppen och har en otrolig tro, alltså självförtroende och formstark, så är det klart att mycket talar för att de kommer vara med in i det sista. Vi kan väl höra med Martin Eriksson, en av de absolut viktigaste kuggarna i Häcken, vad han tycker och tror om läget just nu för laget. Ja, vi har en väldigt bra form. Vi har spelat bra, väldigt mycket matcher på slutet. Det är väl 8 raka eller sådär utan förlust och nästan bara vinster. Och alla friska nästan i truppen. Och, ja, det är mycket saker tycker jag. Det här med att det går så väldigt bra, framförallt offensivt. Vad är nyckeln till det? Ja, vi har ju väldigt mycket olika lösningar. Vi kan byta 3-4 gubbar varje match egentligen och ha lite olika taktiska dispositioner varje match. Och, ja, vi har väldigt många duktiga offensiva spelare helt enkelt. Och bra självförtroende, bra form kan man säga. Och Djurgården borta, vilken utav de där dispositionerna blir det då? Ja, nej, det blir lite av varje. Nej, men det är en tuff match såklart. Så att, de vill ju styra matcher som vi vill. Och det är klart att det kan väl öppna upp sig lite bakom dem förhoppningsvis. Det kanske inte, det blir väl en stor skillnad från förra matchen mot Gävle som backar hem extremt mycket. Så att, det är väl lite öppnare och lite roligare spel förhoppningsvis. Och det bör ju passa BK Häcken ganska så bra. Jag hävdar att det inte finns något annat lag i Allsvenskan som anfaller så snabbt som de gör. För det går undan i de där omställningarna. Ja, de besitter ju passningsfötter. Martin Eriksson är en av dem. Och de besitter fart. Och sen är de beredda att löpa väldigt hårt i djupled in bakom motståndarnas backlinje. Det är definitivt någonting de kommer försöka göra med Djurgården idag. En av sakerna vi kommer att ha koll på naturligtvis. Nu har Anders Fredriksson full koll på laguppställningarna. Ja, det är ett BK Häcken som har öst in mål mest i Allsvenskan, gjort 50 stycken fullträffar så här långt. Ska bli spännande att se dem ikväll här på stadion. När det gäller BK Häcken så har man en del skadebekymmer. Tom Söderberg gick ju sönder senast. Daniel Forsell, Andres Vasquez kan inte spela. Jimmy Dixon, nyförvärvet åter i Häcken, är sjuk och inte spelaktuell den här kvällen. Så här väljer Peter Gerhardsson att ställa upp sitt lag. Man vann ju senast på bortaplan mot Gävle med 2-0. 3 ändringar är gjorda. In i mittförsvaret kommer den stentuffe Mohammed Ali Khan, lagkaptenen. Tillbaka också i laget nummer 17, Björn Anklev, och nummer 9, Dio Williams. Och till vänster om honom, nummer 24, René Makondele, som imponerar med 12 mål och 5 assist från sin vänster mittfältsposition, och därifrån kommer man ofta söka sig in i plan i djupled både med och utan boll, så som man har gjort i matcherna tidigare. Vi hittar han till vänster i en 4-2-3-1 uppställning. Vi pratar om passningsskickliga fötter. De finns framförallt centralt i Levicke Eriksson, en offensiv vänsterback i Arkivio, och längst fram speed och fart, framförallt signerad Majid. När det gäller Djurgården som ju fick stryk med 3-0 i derbyt mot AIK, så har man en del skador också. Här saknas Mark Pedersen, Joel Riddes och Nahir Oyal. Dessutom Mattias Östberg, nyförvärvet från BK Häcken, får inte spela efter en överenskommelse mellan just Djurgården och Häcken i samband med övergången. Vi kan notera i Djurgårdens lag att nummer 16, Kasper Hämäläinen, inte missat en enda match när han kom från TPS. Han gör idag sin 83:e raka match för Djurgården i Allsvenskan. Simon Tibbling, nummer 31, 18 år gammal, nyligen fyllde han år, och han har också skrivit ett nytt kontrakt över 4,5 år. Det är framtiden där för Djurgården. Ja, till vänster om honom, nummer 8, James Keane. I ett regnblött Söderstadion där det blir mycket duellspel kommer James Keane att gå i bräschen. Som vi alltid vet, jobba stenhårt på båda sidor boll. Kommer att löpa djupled centralt i anfallsspelet också. Forward trogen som han är. I också en 4-2-3-1 uppställning om man ska benämna siffror. Bergström Dahlén måste spela upp sig på vänstersidan i backlinjen där AIK sårade dem i derby senast. Tibbling kan ännu mer tekniskt, få se om han vågar lite mer i matchen idag än senast. Och sen framåt, Hämäläinen i nummer 10-rollen och Erton Feicholaho. Med nummer 10 på ryggen ska vi säga, Erton, ja. Feicholaho. Hur mycket har det betytt för Djurgården att han har kommit in i laget rent spelmässigt? Han har gett dem en spets, pricken över it om man pratar om det. De har haft ett bra passningsspel under hela året i Djurgården. Sen han kom in så tycker jag att de har blivit spetsigare, vassare och gett laget ytterligare ett självförtroende i och runt kring offensivt straffområde. Djurgården hade ju en lång räcka matcher utan förlust. Nu kom det till punkt i derbyt mot AIK. Är det lite luften ur? Finns det någon risk för något sånt?
Inte på det sättet tror jag, men däremot den här mentala tumningen som ett derby innebär, det måste man hitta knappar för att trycka rätt på för att hitta ny energi, speciellt när de yttre förutsättningarna som inte är de samma som ett derby. Och då kommer inte spelarens inre ansvar att liksom lägga ner det hårda jobbet, komma rätt in i matchen, och där måste varje spelare ta sitt ansvar i Djurgården idag för att man ska komma upp i normal nivå. Hur mycket tänker du Djurgården vågar försöka föra den här matchen med tanke på att man vet att Häcken är så snabba i kontringsspel? Det kommer man att försöka göra ändå. Man har precis som Häcken en väldigt stark tro på sitt eget passningsspel, och dessutom är det hemmaplan nu, så man kommer definitivt försöka föra matchen även om man nu har en snabb forward i Voris Majid som man spelar mot. Men man har så stark tro på sitt eget passningsspel, så det är det två lag som kommer slåss om initiativet, som kommer båda försöka föra matchen med ett eget passningsspel. Vi ska säga att för BK Häcken så finns också Nasiru Mohamed, succé, nyförvärvet med 4 mål så här långt sedan han skrev på i somras. Han finns på bänken. Det du har varit inne på, att de har många olika alternativ, det bekräftar ju bara just detta. Ja, vi stod och pratade om det innan lite när vi tittar på truppen här med lite skador. Vi tittar på bänken, så visar Häcken att man har bredd, en bra bredd i sin trupp och flera olika offensiva verktyg som Martin Eriksson själv var inne på intervjun. Olika spelartyper som gör att man taktiskt kan disponera laget på många olika sätt. Här har ni dem i spelargången, Djurgården och Häcken på väg in på ett Stockholmsstadion som det regnar ganska så rejält på. Kallt är det också, men vi ska säga att gräsmattan, den ser alldeles strålande ut. Och vi kommer nog att få en angenäm tillställning, det är många som tror det, eftersom det är två spelande lag detta. Vi är strax med er igen härifrån med den första halvleken, Djurgården, Häcken, sitt kvar. Ja, på plats då på Stockholmsstadion igen. Vi väntar in matchen mellan Djurgården och Häcken. Jag står bredvid Djurgårdens tränare Magnus Persson. Och Magnus, vad tänker ni er för matchplan idag mot Häcken? Det är en match där det är väldigt viktigt för oss att vi får kontroll på tempot. Det vill säga att ibland vara lite mer avvaktande och dra ner på tempot när Häcken får etablera sitt spel. Samtidigt som att när vi vill snå tillbaka bollen och i den här direkta återrörningen har vi varit duktiga, att vi verkligen går för det. Och sen samma sak om vårt egna spel. Det är klart att det är lite mer avvaktande, så blir det också rätt bra ytor att ställa om i, och då måste det gå väldigt fort. Hur högt vågar ni gå med er backlinje med tanke på att de har väldigt snabba spelare framåt? Ja, men vi har ju korrigerat lite där då, att när vi står och jobbar i vårt etablerade försvarsspel med 11 så kommer vi vara några meter längre ner än vad vi har varit tidigare då, just på grund av det. Men samtidigt så är en del av vår identitet är att kliva riktigt hårt när vi har möjlighet, och det kommer vi fortsätta med att göra. Tack så mycket Magnus. Tack. Vi ska se om vi har Peter Gerhardsson här någonstans också. Peter, din tanke inför Djurgården här idag? Ja, det blir lite annat än senast. Jag tror att det blir, ja, dels är det gräs och dels är det ett lite mer spelande lag. Så att jag tror att det blir mycket fokus på omställningar, både offensivt och defensivt. Och det laget som är starkat på det tror jag stor chans att ta hem det. Får vi vara tysta för en tyst minut, ursäkta. Där får vi ta vid igen. Djurgården väntar vi och spelar igång den här matchen lite mer än vad Gävle gjorde som sagt. Hur ska ni utnyttja det offensivt? Ja, men där fanns det väldigt lite med djupledsspelare. Vi har ju spelare som kan springa djupled, och på det här underlaget och med de här bollarna så går det att sätta lite längre. Så att, vi hoppas att vi ska kunna få ett lite mera djupledsspel i den här matchen. Men samtidigt bearbeta mittplan och även kantspel. Hur är det med självförtroendet? Blott? Hur är det med självförtroendet? Ja, det är bra. I alla fall hos mig. Lycka till idag också. Nu kan vi köra den här matchen nu mellan Djurgården och Häcken. Häcken går för guld. Ja, ni ser domaren i bild, Tobias Mattsson från Karlstad. Och han singlar slant tillsammans med Jonas Toivio och Mohamed Ali Khan, och båda kaptenerna. Ska vi kika på laguppställningen och notera då i laget för Djurgården. Inga ändringar, utan Magnus Persson ger sitt lag en chans till revansch. Samma startelva alltså.
Och så här ställer man upp också då med Faisal Aho, succémannen, på topp. Och när det gäller BK Häcken så har man gjort tre ändringar in med Ali Khan istället för skadade Tom Söderberg, Björn Anklev och Dio Williams på mittfältet får också chansen från start i Peter Gerhardssons startelva. Och Faisal Aho har ju verkligen tillfört något extra i Djurgården. Så är matchen igång här på stadion där regnet har tilltagit i styrka och där Djurgården i blått och vitt ska försöka förstöra den förlustfria raden av 8 matcher nu för BK Häcken. Men laget har ju faktiskt tagit 22 poäng på de 8 senaste matcherna, bara kryssat vid ett tillfälle och vunnit 7 matcher, så laget har kanonform verkligen, och det ska bli spännande att se vad laget kan prestera här ikväll med Boris Majid. Fotbollen ut på kanten till Arkivo, den offensiva vänsterbacken får in bollen i straffområdet, det här är farligt direkt och det är så nära man kan komma ett ledningsmål efter bara ett par sekunder. Oj, vilken start på matchen. Ett Djurgården som vi såg Magnus prata om, lite tillbakadragna i försvarsspelet, hamnar djupare ner. Häcken tar sig in till en inläggssituation och sen en misslyckad rensning från Toivio som leder till det här skottläget och en hörna direkt i första minuten. Och det är Martin Eriksson som ni fick träffa innan match här som tar hand om den hörnan. Och den slås undan så småningom utav Nyman. Utom bollen mot Martin Eriksson på nytt som släpper ner bollen på djupet. För fram till René Makondele. Här kommer Sjölund och så småningom också Petter Gustafsson och får med sig ett inkast på egen planhalva. När lagen möttes på Rambusvallen tidigare under säsongen så blev det 1-1. Då gjorde Ricardo Santos med ledningsmål för Djurgården medan René Makondele lyckades kvittera. I fjol vann Djurgården här på stadion med 1-0. Daniel Sjölund matchade inte den gången. Och så får Boris Majid en smäll på knät. Han har ju haft lite problem med en knäskada under säsongen här och missade ju någon match somras, men snabbt upp på benen Dion Williams och med sig Anklev. Anklev mot Boris Majed. Här kommer också skottläget och det är en fin avslutning i René Makondele men också en bra räddning av Kenny Toye. Ja, oj vilken räddning. Vi kommer att se här på reprisen vilken otroligt bra räddning det är. Det är alltså genomspel på högersidan, inlägg på bortre, volley från Makondele och där är han riktigt snabbt nerhöjer och tippar den till hörna. Dion Williams är att komma åt den bollen och Häcken har börjat väldigt, väldigt bra. Med faktiskt 2 målchanser här de första 3 minuterna. Det här är det som lätt kan ske. Om man tittar på nu Magnus Persson upp och vill få igång just precis det jag tänkte prata om. Det vill säga han vill få igång aggressiviteten. Det blir lätt när man backar ifrån ett steg och lägger försvarsspelet lite djupare än vad man brukar göra. Som Djurgården har pratat om och gjort inför dagens match. För att stoppa Häckens snabba spelare bakom backlinjen. Och då är det lätt att du ligger bara i position och försvara istället för att vara aggressiv. Så att du tar ett steg tillbaka utgångsposition och glömmer bort att ta ett steg framåt i pressspelet. Och så har det varit inledningsvis nu. Och det har gjort att Häcken har haft allt första 4 minuterna. Fram med bollen mot Dio Williams som har Jonas Toivio emot sig.
Det är frispark i första skedet där för Dio Williams. Vicky till Emil Wahlström. Han är in på Boris Majed som växer spela med Rinne Makondela. Kommer Majed mycket snabb, men Kenneth Höje snabbt ut och tar hand om den. Här kommer Djurgården. Stickade fram till Erton Feysolaho, men Ali Khan och inte minst Kari Arkivu en snabbare och tar hand om bollen. Sjölund. Djurgården får med sitt inkast. Här kommer Sjölund. James Keen får skarva fram bollen mot Petter Gustafsson. Dean Williams fram till Boris Majed. Och idag Björn Anklev träffar foten på Andreas Dahlén. Mm, kommer väldigt sent in i den situationen, så har en spark på stöd i benet där när Dahlén täcker bollen som tar lite illa på vaden. Tibbling upp mot just Dahlén som inte är vän med bollen i det läget. Ja, andra gången vi ser misstag. Tidigare var det på högerbacksposition som vi såg att ytterback tappade upp boll enkelt ut över sidlinjen. Har givetvis att göra lite grann också med att det är en blöt plan där bollen studsar väldigt snabbt. Här kommer Dio Williams till Boris Majed. Prova med skott, men Jona Toivio täcker undan det skottförsöket. Ja, han kan få mycket att göra här. Lagkaptenen i Djurgården, Toivio. Martin Eriksson med denna hörna. Eriksson får tillbaka bollen på nytt. Utmanas av James Keen. Martin Eriksson. Boll upp mot Feysolaho. Titta högerkanten. Ja visst. Vilken yta. Petter Gustafsson mot Arkivu. Försöker ta sig runt finländaren. Ja, var nog tur för Häcken att det var just Arkivu som var i den ytan. För med så mycket yta i kontringsläge så gick det fort för Djurgården. Men Arkivu löser det på ett bra sätt i försvarsspelet. Patrik Vera, en legendar verkligen på plats. Med tre stycken Premier League-titlar och fyra stycken titlar för Inter i den italienska ligan. Han är här på plats, inbjuden av Djurgårdens nätverk. Det är ju kul att få bekanta sig med Patrik Vieira. Otroligt bra mittfältare på sin tid. Finns Arkivu. Boll för Boris Majid som är snabb och tar sig in i straffområdet och får in bollen också mot Ian Williams, men Kenneth Höje har bollen. Ser pigg ut, Boris Majid. Samtidigt som det ser ut som att Emil Wahlström, mittbacken i Häcken, har fått problem med någonting och ser ut att tvingas kliva av här efter bara
Nu är 7-8 minuters spel och det vore ju tråkigt för BK Häcken som har Tom Söderberg skadad sedan förra matchen mot Gävle. Det är aldrig bra för att behöva byta en mittback som tar tidigt skede på matchen. Nej, det är klart att det är inte det första man vill byta och framförallt inte så här tidigt. För Oskar Lewicki i alla fall temporärt går ner och spela mittback. Där Kasper Hämeläinen. Dribblar och dribblar och tvingas till slut spela ner bollen till Bergström. Nu kommer Dahlén och faller i det våta gräset. Dion Williams. Här är ett bra läge nu för Häcken som är snabbast om. Har fem stycken spelare på offensiv planhalva. Där René Makondel och Boris Majid samarbetar. Här kommer Boris Majid. Han är blixtsnabb. Titta här. Och så fälls han. Ingen straffspark. Det där är en svårbedömd situation. Ja, det är touchen på bollen i sista läget från Nyman Mikkelsen som gör att domaren inte blåser. Det är touchen. Nej, det är faktiskt inte han som touchar bollen. Det är Boris som gör det. Men det är domaren upp. Fattade säkerligen så som jag uppfattade att det var Nyman Mikkelsen som fick touch på den bollen. Men vilken speed han visar upp, Majid Boris. Där kommer Kasper Hämeläinen. Tar hjälp av Nyman Mikkelsen. Passningen framåt, där utom Feisolaho. Dahlén. Feisolaho vill ha bollen, får den också. Men så spelar han helt galet till Dio Williams. Djurgården via Simon Tibbling. Dean Williams kommer inte åt den bollen. Bra boll fram. Han jobbar på för Petter Gustafsson. Och så kommer ett byte då. Och det är nummer 20, Dominik Chatto, som kommer in i matchen. Chatto som varit sjuk sedan förra matchen mot Gävle och har därför valt att placeras på bänken och det är Ljumska som spökar för Emil Bergström. Chatto då, som ändå har tränat för fullt i det senaste träningspasset där inne, men man valde att vila honom från början här, men nu kommer han in i ett tidigt skede. Chatto och han går in som defensiv mittfältare och Lewicki ser ut att bli mittback. Ja, det gör ju att man har väldigt skickliga passningsspelare i speluppbyggnadsfasen. Med chatt och in nu så får man ytterligare en kvickfotad passning, skicklig spelare centralt i speluppbyggnaden. Och där kan man ju också tillägga här nu. Ska bara se vad som händer här. Det blir genombrott först och vad tid det gör det. Vi väntar lite. Jo, Djurgården syns att de har lite respekt för Häcken. Även om det nu är hemmaplan så väljer man alltså i försvarsspelet att dra ner Hämeläinen tillsammans med Sjölund och Tibbling i försvarsspelet och spelar nära på ett 4-5-1 i försvarsspelet. Lägg där till positionsbytet på Petter Gustafsson och Nyman Mikkelsen där man vill ha Mikkelsens snabbhet nere på högerbacken som är lite snabbare i försvarsspelet än mot den än vad Petter Gustafsson är som har gjort ett positionsbyte där också. Det tyder lite grann på att man har anpassat sitt spel ganska mycket mot just Häcken, trots att det är hemmaplan. Bergström ger bort bollen rakt till René Makondel. Här kommer Djurgården ändå via Kasper Hämeläinen. Bergström har Dahlén långt ut till det vänster. Det är en bra boll för Dahlén som skarvar in mot Feisolaho och Keane. James Keane tappar bollen så småningom och Martin Eriksson kan lägga upp bollen mot Dio Williams. Intressant läge nu när Frölund får in bollen bra. Dio Williams, bra gjort av Dio Williams. Det är nära flera gånger att Häckenspelaren lyckas med den där sista avgörande dragningen. James Keane.
Kajsi Laho. Och så vänder man på spelet. Här kommer Nyman Mikkelsen. Bra gjort av Mikkelsen. Här kommer också jättebra läge för Petter Gustafsson. Det är helt rätt att prova. Ja, ett bra anfall från Djurgården som startar med en spelvändning i uppspelsfasen. Sjölunds passning på ett tillslag centralt här visar prov på bra speluppfattning och bra teknik. Och så ser vi ett samarbete mellan högerback, höger yttermittfältare där Petter Gustafsson kommer till skott i ett par meter innanför straffområdet. Får dock inte den bästa utav träffar. Tappar bollen. Ja, vi har sett en del enkla tekniska misstag i matchen och det har givetvis att göra lite grann med vädret och det blöta planen. Tibbling som alla vet är en riktig tekniker som vanligtvis är väldigt trygg med bollen, men här studsar den ifrån honom lite enkelt. Här kommer just Tibbling. Hemmelainen. Passningen in mot James Keane och han kommer inte åt den bollen och bollen går ner till inspark för Källqvist. Jönkin som är på lån ifrån Elfsborg. Efter fem säsonger i Boråsklubben var det dags för en liten nytänning och det har fått James Keen. Även om han nog trivs allra bäst när han får ligga längst fram. I och med att Ertan Feisolaho har kommit så har Keen fått taget klivet ner. I alla fall i den här matchen på en yttermittfältsposition. Ganska tuff tackling från Dio Williams på Sjölund. Och frispark förstås för Djurgården. Efter en väldigt positiv inledning från Häckens sida, lite avvaktande från Djurgården, tycker jag Djurgården har kommit in i den här matchen. Sista fem minuterna. Utöver Jona Toivio. Får ut bollen till Petter Gustafsson. Så ny misslyckad passning den här gången av Kasper Hemmelainen. Boris Mejed är på språng framåt, men passningen runt och fram. Laho, som är stark. Får inte frampassningen riktigt. Arkevo till René Makondele. Chatto som tappar bollen och får frispark emot sig. Det kanske lite tid att komma in i matchen. Det är ju ganska svårt att komma in så här tidigt i matchen när man nog inte är inställd på att spela överhuvudtaget under den första halvleken. Sparken. Han lyfter in bollen på nytt. Boris Mejed tar hand om bollen. Här kommer René Makondele. Så sticker Anklia på djupet. Ja, bra ut Frölund. Chatto. Som missförstånd mellan häckenspelarna. Ger möjligheter för Andreas Dahlén. Sätter upp passningen för James Keane. En seger idag för Häcken skulle föra laget upp till serieledning. Åtminstone i ett dygn innan Elfsborg då har möjlighet att ta tillbaka den i matchen mot GIF Sundsvall i Borås. Det ska bli mycket spännande att följa Häcken här i slutfasen av Allsvenskan. Då
Trenden har ju varit den att det har varit nya mästare i svensk fotboll de senaste 7 åren. Och skulle den trenden hålla i sig, då ska Häcken vinna. Det blir det 8:e laget då som tar hem titeln här. Här kommer då Dahlén, tacklas undan av Frölund. Axel mot axel, bra gjort av Frölund. James Keane. Det säger väl egentligen 2 saker tycker jag, det du nyss sa. Att, ett, hur jämn, och vi ska kolla på det först. Hur jämn allsvenskan är år efter år. Hur många lag som faktiskt har möjligheter att slåss om det där som guldet. Och nummer 2, hur svårt är att försvara ett guld när man ofta blir sönderköpt och uppköpt och måste börja om på en ny cykel. Boris Majid. Lite frampassningen, Ankle vinkade efter bollen men fick den inte. Ja, frågan är hur länge Häcken har förmåga att behålla Boris Majid. Det som ändå var imponerande tycker jag är hur man har fyllt på bakom kvalitetsspelare som man ändå har blivit av med under åren här. Jag tänker närmast på Ranegi och Chibuike som man har ersatt på ett imponerande sätt och ändå kunna fortsätta bygga sitt spel, fortsätta vidareutveckla och till och med nu vara med och slåss om en guldmedalj i slutskedet av säsongen. Det har man gjort bra från Häckens sida. Och det här sänder ju också signaler till alla svenska lag som finns då kanske då, inte bara i allsvenskan också i superettan. Det finns en möjlighet att gå hela vägen. Ja, har man en stark tro på det man gör och beredd att jobba långsiktigt med en tydlig idé och en målmedvetenhet så går det att bygga. Men man ska också vara medveten om att det tar tid. Det är ingenting du bygger över en säsong utan det krävs års av arbete för att bygga ett lag som Häcken nu har byggt. Kasper Hamel är inne för Djurgården då. Tillsammans med Petter Gustafsson som lyfter fram bollen för James Keane. Lewicki. Och Arkiv. Nu är det påfrande spelet av James Keane. Det där på det där sättet som har vunnit fansens hjärta verkligen. Det finns Martin Eriksson. Chatto. Martin Eriksson. Boris Majid. Anklev. Toivio missbedömer den bollen. Anklev. Dio Williams. Som kom tillbaka inför fjolårssäsongen ifrån danska Århus kom ju tillsammans med Dooley Johnson och Jimmy Dixon och då Dio Williams från Floda BK 2002 kom ju via just spel i Gothia Cup som ju BK Häcken har varit skickliga att hitta spelare också genom alla år och det är ju deras egen ungdomsturnering dessutom så att Boris Majid är ju en annan spelare som har kommit via Gothia Cup-spel och imponerat där. Och någonting måste ju Häcken lyckas med eftersom både Dio Williams och Jimmy Dixon nu också har kommit tillbaka efter en session borta från klubben. Det måste ju tyda på att man trivs i den här omgivningen på något sätt. Ja, man har ju pratat om i Häcken att man har skapat någon form av attraktionskraft och lockat till sig spelare som vill spela en viss typ av fotboll men också haft spelare i klubben som har lyckats och nu är där och tar hand om nya spelare så att de lyckas och försöker skapa en miljö där spelarna trivs. Så det är klart att det är också en framgångsfaktor om du ska bygga ett framgångsrikt lag. Det är att ha spelare som trivs i klubben. Tibling lyfter ut bollen med Arkivo. Enkelt hand med den bollen och Djurgården spelar stannat upp här. Den var på gång in i matchen kändes det som. Men nu är det återigen Häcken som briljerar med sitt fina passningsspel. Björn Anklev.
tillsammans med Dio Williams. Han klev. Sjölund lite pressad. Han klev jobbar bra. Han får med sitt inkast. Där har vi det där exemplet på det man kanske allt för sällan pratar om när man pratar om Häcken. Det är det här aggressiva försvarsspelet när man tappar boll. Vi ser Björn Anklev jobba stenhårt i försvarsspelet för att vinna tillbaka bollen och lite turligt få med sig ett inkast på sista tredjedelen. Men det är en viktig del i Häckens framgång är att man när man tappar boll jobbar väldigt, väldigt hårt som lag att vinna tillbaka den och störa motståndarens eventuella möjligheter till kontring eller att bygga upp ett eget anfallsspel. Försöker hitta Frölund. Frölund. Inlägget. Då får vi samtliga spelare upp bort till Nyman Mikkelsen. Persson också ut och delar ut direktiv. Fin passning fram redan i Makodela. Här kommer Boris Majed som är snabb. Men bra gjort agerat av Nyman Mikkelsen. Ja, där ser vi också varför Magnus Persson har valt att spela Nyman Mikkelsen i backlinjen idag. Med sin snabbhet och fullsamhet i försvarsspelet kunna försvara ytan bakom backlinjen. Annars har vi haft ett friläge från Häckens sida i det läget. Snabb passning. Och just Nyman Mikkelsen. Sin förlustfria svit bruten på 16 matcher. Faktum är att Djurgården bara har förlorat 4 matcher den här säsongen och det är ett imponerande facit. Man har ju kryssat hela 11 gånger och tappat mycket poäng på det sättet. Men som sagt 4 förluster på en hel säsong efter 22 omgångar är ett bra facit. Ja, det är ett mycket bra facit. Sen är det så med 3-poängssystemet som infördes för ett antal år sedan. Så klart att ett oavgjort resultat kostar lite mer i ett 3-poängssystem. Djurgården har ju chansen att nå sin bästa placering sedan 2007. Om man får till en bra avslutning här. Leo Williams till Anklev. Martin Eriksson lyfter fram bollen mot Anklev. Men han når inte den bollen riktigt. Spark av Höje mot Elton Feiselaho. Makondele. Boris Majid. Makondele. Läge för Boris Majid. Har med sig René Makondele. Lägger bollen mot Makondele som kommer lite ur vinkeln för in bollen. Men där finns ingen Häckenspelare. Det har gått så fort i omställningen att ingen fler spelare än Makondele. Och
Boris Majid som hinner fylla på i straffområdet. Och oj vad tekniska misstag vi får se i den här matchen. Återigen en sån här enkel passning som slås bort. Det känns som att Ertan Feysela har inte får särskilt mycket understöd från sina lagkamrater. Nej, du ser tydligt just nu här i 4-5-1-formation där Hemmelainen droppar ner tillsammans med Sjölund och Tibbling. Och det gör att det krävs en, två, tre passningar fler inom Djurgården för att man ska hinna flytta fram laget. Och med tanke på så mycket tekniska misstag man har haft så har man inte hunnit flytta upp laget helt enkelt. Han är ju själv mot tre spelare här på Feysela i princip hela tiden. Så händer någonting med Chatto i kamp med Ertan Feysolaho. Och han blev stämplad. Ja, jag tror det var en stämpling där. Ertan kommer in lite sent i situationen. Här ska vi se. Där spelas bollen iväg och sen är det en liten dobby under knölen där. Sånt där som kan göra riktigt ont precis när man får smällen. Men om några minuter kommer han vara upp och köra igen utan problem. Från finska Inter Åbo 2009 en grön medborgare, den är Dominik Chatto som har varit bra den här säsongen i BK Häcken i sin defensiva mittfältsposition där ofta han tillsammans med Levicki har fungerat under säsongen. Nu har Levicki fått tag i klivet ner som mittback. Sedan alltså Emil Wahlström tvingats kliva av efter 9 minuters spel på grund av en ljumskskada. Ingen fara med Dominik Chatto. Det är Vicky ut mot Frölund som kan sätta full fart i offensiven. Får in en passning också mot René Makondela. Här ser vi återigen hur Häcken vinner tillbaka bollen direkt och tvingar fram ett misstag i Djurgården och så kommer man på ny anfallsvåg. Och om Djurgården vill hitta in i den här matchen på allvar så måste man hitta ett verktyg för att spela sig ur den här aggressiva pressen och hitta ytorna bakom Häckens mittfält framförallt i omställningsfasen. Här får ett felpass från Chatto och kan ge en möjlighet kanske. Passningen till Ertan Feysolaho som tar emot bollen fint. Kan komma i läge för att prova med skott. Gör också så. Och det är inte helt ofarligt. Och Kjellqvist får problem. Han studsar till precis innan han tar den. Ja, återigen är det Sjölunds vänsterfot som ligger bakom det här anfallet. En fin diagonalboll till Ertan som får möjlighet att vända upp. Och så trycker han iväg en utsida som ger den där otäcka studsen. Och det där är inte långt borta från 1-0 till Djurgården. Och som sagt, kan Djurgården spela sig förbi Häckens aggressiva press där så finns det ytor i omställningsspelet. Och har man en spelare som Ertan längst fram som kan göra mycket på egen hand så är det mycket vunnet. Ska vi se då på Lunds hörna. Med Toivio. Ut bollen till Nyman Mikkelsen som kan lyfta in bollen på nytt. Mot, ja, det är bra. Släppt av Bergström som släpper till sin mittbackskollega Jonas Toivio. Som vi vet kan göra mål. Har gjort en hel del mål tidigare i Djurgårdströjan. Men får inte riktigt träffen när bollen studsar upp i det våta snabba gräset. Och så blir det lite mycket fot under bollen. Och då går den istället långt över. Arkivo mot Boris Majid som får nästan tag i den där bollen. Han är hyperfarlig verkligen. Smäller.
Det är Vicky. Skickligt spelat av Häcken. Nu rinner Makondele. Maurice Majid får med sig bollen. Hur de kommer han, släpper den framåt. Rinner Makondele. De har lösningar på de flesta situationer i offensiv del av planen. Hitta på det oväntade många gånger. Då kommer Martin Eriksson. Eriksson ut mot Arkivu som skickar bollen, sätter den bakom. Här kommer Dio Elias, skjuter! I mål! I mål! Via möjligtvis Anklev. Men det är inte offside. Utan det är 1-0 Häcken. Och fint gjort av Arkivu som skickar in bollen till Dio Williams och så styr Björn Anklev bollen i nät. Och den inte allt för stora klacken från Hisingen jublar. Ja, det är Djurgården som lite passiv i försvarsspelet som gör att Häcken kommer runt på vänstersidan. Snett inåt bakåt, skott som styrs av lår i låret. Och där ser vi Jonas Toivio som ligger djupare ner och upphäver den offsiden. Här är reprisen vid det skottet. Så kommer Jonas Toivio in och upphäver offsiden och Anklev lite turligt via låret. 1-0 till Häcken, men det föranleds av en riktigt fin upprullning på Häckens vänstersida. Där Arkivu återigen visar prov på sina offensiva kvaliteter som så ofta för den här säsongen. Mm. Ska jag korrigera då att Anklev gör sig faktiskt till femte allsvenska mål den här säsongen. Och har varit riktigt, riktigt vass denna säsong för Häcken. Och har ju blivit lite tåren här men verkar bara bli bättre och bättre. Han är ju född 1979, nyligen fyllde han alltså 33 år. Anklev som också får chansen idag jämfört med matchen mot Gävle. Så är frispark för Djurgården. Vilket läge när Simon Tibbling skapas oschysst. Djurgården skulle behöva ha en snabb replik här nu. Vi har haft en bra möjlighet, Ayrton Feisolaus distansskott. Man Mikkelsen med frisparken. Ja, det är farligt! Strax utanför och det är en hörna. De tar alltså på en Häckenspelare. Och ingen i Häckenlaget tycker att det där rörde någon Häckenspelare. Vi ser igen. Nej, det gör den inte heller. Men en riktigt bra slagen frispark. Precis centralt i huvudhöjd i målgårdslinjen. Och det kanske Djurgårdens bästa chans hittills i matchen. Och Feisolaus skott var ju ganska hyfsat också. Ja, det var det. Där alltså bollen räddades av Kjellqvist precis över ribban. Så är det Chatto som får en smäll och får med sig en frispark. Smäll i ansiktet. Chatto som passar på att gifta sig ner i Nigeria under EM-uppehållet. Och är en fighter av rang. Han har fått ett par smällar här nu sedan han kom in. Jag trodde nog att vi skulle få se ännu mer tuffa smällar i den här matchen faktiskt, med tanke på det våta underlaget och hade tänkt att det skulle vara ännu mer tacklingar, ännu mer dueller, men det har varit ganska få så där riktiga rejäla tuffa dueller under första halvlek. Nu kommer passning mot Boris Majid. Ali Khan. Anklev läckert till Dion Williams. Feisolaho. Nu är inte Keane där, blir lite isolerad på vänsterkanten. Han har inte kommit in i matchen så här långt. Anklev. Fantastiskt skickliga på det här kortpassningsspelet. Ja, då slår man en passning rakt till mot
motståndare, men här kommer Boris Majid. Ja, det är egentligen ett jättefint omställningsläge för Djurgården, men så många gånger förr i den här matchen så slarvar Djurgården i passningsspelet och tappar bollen alldeles för enkelt för att kunna etablera något anfallsspel. Titta här, kommer Boris Majid tillsammans med Rina Makondele. Det händer saker hela tiden runt om här. Martin Eriksson. Sticker Arkivu. Bra löpning av finländaren som först på den där bollen till René Makondele. Skickar in bollen och bollen i fannen hos Kenneth Höj. Ja, just nu är det bara ett lag på plan. Häcken spelar kvadraten med Djurgården just nu som är passiva i sitt försvarsspel. Hinner inte in i duellerna. Häcken är rörligt, fyndigt anfallsspel. Och framförallt tar sig runt på sin vänsterkant gång efter annan. Djurgården försöker, som i det här fallet, men tappar bollen väldigt enkelt i sitt anfallsspel och så börjar Häcken om. Sjölund. Sjölund. James Keen. Hemelainen skarvar mot Petter Gustafsson. Kommer Nyman Mikkelsen. Simon Tibbling. Nej, Djurgårdsspelet har inte värmt på stadion för fansen. Nej, det är lite förvånande och anmärkningsvärt att så många tekniska spelare gör så mycket enkla misstag som Tibbling här till exempel, som för andra gången i matchen opressat enkelt slår bort en billig passning. Och det är flera Djurgårdsspelare som har gjort det, kanske framförallt också från ytterbacksposition. Vi har sett Dahlén några gånger enkelt slagit bort passningen också. Det förvånar lite. Det är hemmaplan, det är en fin gräsmatta. Visst, det är regnigt och snabbt på underlaget, men Häcken har ju visat att det går att spela ett passningsspel i alla fall. Så det är lite förvånande. Frågan är om det är en mental reaktion från derbyt som gör att man inte riktigt har lyft så är på tårna, eller om det finns andra anledningar till det. Kanske kopplat också till ett bra försvarsspel från Häcken, får man inte glömma. Annars har ju Häcken varit giftigare på Rambergsvallen än på bortaplan. Man har gjort 35 mål hemma och just nu 16 mål på bortaplan. Så det är en viss skillnad, men känslan idag är ju att laget verkligen har varit vassa framåt. Ja, det har de. Även om vi inte har sett mängder av klara målchanser så har vi i alla fall sett en matchbild som Häcken i merparten av matchen har dominerat. Här ser vi däremot en fin intention från Djurgården. Passningen från Erpan Feisola mot Kasper Hemelainen når inte fram. Nej, nu hade de däremot betydligt fler anfallsspelare in i sista tredjedelen. De lyckas via sitt passningsspel bygga tillräckligt länge för att flytta fram positionerna i anfallsspelet. Och sen att man missar en avgörande passning så där, det tycker jag är en skillnad jämfört med när man missar bollar i uppspelsfas och på mittplan. Petter Gustafsson. Som tappar bollen, Martin Eriksson. Och tittar på löpningen på Anklev på vänsterkant, men bollen går ut mot Boris Majid istället. Boris Majid utmanar Nyman Mikkelsen, lyfter fram bollen ganska smart, så kan man också avsluta. Misslyckad passning, Simon Tibbling. Djurgården har inget svar på Häckens fina spel. Nej, allting går lite för långsamt för Djurgården. Det är antingen en touch för mycket eller en tanke för mycket innan man tar beslutet, vilket gör att Häckens aggressiva försvarsspel ständigt får utdelning när man tvingar Djurgården till misstag. Och Häcken vinner tillbaka bollen och så startar man nytt anfallsspel och så får Djurgården börja jaga igen som i det här läget. Ja, då är det jobbigt
och spela försvarsspel när man ständigt tappar boll i sitt anfallsspel, och så ska man börja jobba tillbaka bollen igen, och så tappar man den och så ska man jobba tillbaka den. Och just nu så är det stor fördel Häcken i den här matchen. Chatto missar passningen, här kommer Kasper Hämelinen. Petter Gustafsson försöker följa med på högerkanten, men då tvingas han vända hem Kasper Hämelinen. Det känns som att den här pausen som kommer att i alla fall passa Djurgården, så man får prata igenom saker och ting här i pausvilan. Ja, det skulle förvåna mig om inte vi får se. Här ser vi Sjölunds spelvändning igen. Det är tredje matchen, den här längre spelvändningen ut mot högerkanten. Den skulle Djurgården behöva jobba lite mer med, för det har man fått bra utdelning på. Men det skulle förvåna mig mycket om inte vi får se ett helt annat Djurgården i början av andra halvlek, som kommer att prata ihop sig och troligtvis skjuta fram Hämeläinen in i en tillbakadragen forwards roll och spela mera 4-2-3-1 eller 4-4-1-1, om ni ska kalla det för det, och inte ligga så defensivt som nu i 4-5-1. Och framförallt kommer de säkerligen komma ut och vara mycket, mycket, mycket mer aggressiva än vad man har varit i första halvlek. Och så måste ju Ertan Feiselau få understöd, och du tror att Hämeläinen, kanske möjligtvis Keen, kommer också få en mer offensiv roll i den andra halvleken. Någonting måste ju Djurgården hitta på, för annars kommer det snart att kanske både stå 2-3-0 i baken. Ja. Jag kan självklart prata om passningskvalitet och så vidare, men ofta är det förknippat lite grann med den här mentala biten, att man är lite för passiv i både tanke och handling, och om man då hittar en aggressivitet i försvarsspelet, man blir mer aktiv, mer beslutsam. Här ser vi återigen Emil Bergström är i det här fallet som slår bort en passning helt opressad rakt över sidlinjen. Men för att hitta kvaliteten i det passningsspelet, tror jag man måste börja i Djurgården att hitta ett aggressivare försvarsspel. Och kanske tycker jag också här på hemmaplan inte visa så stor respekt för Häcken som man har gjort, om man ska hitta tillbaka in i den här matchen. Bra gjort av Lewicki som stoppar Ertan Feiselaho när vi har bara tiotalet sekunder kvar på tilläggstiden. Det är lite frustrerat på stadion från fansen som buar faktiskt av sitt Djurgården, och Häcken leder rättvist. Björn Anklev har gjort målet. Ja, de leder mycket rättvist. Mycket på grund av ett aggressivt försvarsspel och ett fyndigt passningsspel, och det är väl ingen överraskning att ha sett det från Häcken. Det har vi sett ofta den här säsongen. Jonas finns ner hos matchen så här långt ändå målskytt. Jag sa Björn Anklev nämligen, varför tycker du att ni leder matchen förutom att ni gjort ett mål? Vi vinner väldigt mycket på mittfältet, och det tror jag det är nyckeln, att vi håller mycket boll och de får springa och göra skitgörat. Så att, då skapar vi de flesta chanser också. Det kändes som att ni tog över ungefär halvvägs in i den andra halvleken. Vad är det som gör att ni vinner tillbaka bollen så lätt? Ja, det är hårt jobb, det är så enkelt det är. Ja, men vi ligger rätt i positionen, och framförallt så tar vi det defensiva jobbet först då, så att vi har det gjort, och sen efter det när vi har vunnit så kan vi gå till anfall, och det är där man måste börja. Och ditt mål? Ja, det är kanske ett av de snyggaste jag har gjort, jag får säga. Nej, det är ett skott från Dio som jag försöker faktiskt flytta mig från det, för jag vet inte riktigt var jag står i förhållande till målet, men sen så tar det rätt bra på låret och insett det är bara att jula. Den hade nog gått utanför om du inte hade fått den på dig. Ja, tack ska du ha. Känns bra. Vad måste ni göra för att hålla i det här? Och framförallt så är det ju att fortsätta och spela så bra defensivt som vi gör och vinna de här bollarna, så att de får bli trötta och vi kan ligga och hugga på våra kontringar. Och jag ser inte så, just här direkt efter kan jag inte se så mycket vi ska ändra på, utan det är bara finslipa de här små grejerna så att vi inte tappar boll lika ofta som vi gjort kanske. Tack Björn. Tack väl. Då kollar vi nu hur det går i den andra halvleken, en liten paus först också. Då ska ni få bland annat se det här. Nej. Ja, det är borta. Oj. Nu ska vi säga att muren är ganska låg också. Nah. Det är som om det är tre Daniel Sjölund som står i muren. Eller Tibbling. Så. Här har ni målet som skiljer lagen åt efter de första 45 minuterna. Dio Williams skjuter på Björn Anklev som inte är offside när skottet kommer. Han styr bollen in i mål förbi Kenneth Höje, och de tillresta Häckensupportrarna, de är tiotalet där borta i ena hörnan, får jubla. Ja, vi har ju hört din analys Tony, ni hörde Björn Anklev också. Det är ingen snack om att Häcken äger den här matchen. Nej, så är det. Och jag
man kan analysera både det ena och det andra i den här halvleken, men jag tycker 1-0-målet summerar egentligen hela första halvleken. Djurgården som har problem att komma ur Häckens återerövringspress, en Ertton som blir väldigt isolerad i anfallsspelet och sen Häckens vänstersida. Vi kan gå till målet direkt så får vi se hur Häcken tvingar Djurgården till en rensning. Här kommer man till genombrott och djupledsspel, försöker ta sig in bakom Djurgårdens backlinje. Här ser vi hur isolerad Ertton är ensam upp i anfallsspelet. Och så titta på högerkanten där Petter Gustafsson går ner och spelar högerback tillsammans med Nyman Mikkelsen. Så spelar de i princip med en fembackslinje i det här anfallsspelet. Och backa ifrån. Och sen ser vi ett fint kombinationsspel där det är Martin Eriksson som släpper ut i arkivet, tillbaka spel och så skott. Så även om Djurgården har 9 spelare i eget straffområde när man försvarsspelar så är det väldigt passivt. Väldigt avvaktande och ett Häcken som har initiativet i den här matchen. Är det klart bättre laget så här länge? Hur tror du att Djurgården kommer att agera nu i början på, eller under den andra halvleken? Eller skulle förvåna mig mycket om inte Hemmelainen flyttar tillbaka och upp i rollen framför Tibbling och Sjölund. Och så kliver man upp och spelar ett högre och aggressivare försvarsspel. Som vi har sett dem göra många gånger framgångsrikt tidigare i år. Och sen vore det konstigt också om inte vi får se ett bättre passningsspel i andra halvlek. För så många tekniska misstag var det länge sedan jag såg Djurgården göra. Tack så länge, Anders och Tony. Vet du vad? Titta noga nu, för nu ska ni och jag få lära oss någonting. Jonas Toivio, kaptenen, är det som ska hantera den här fasta situationen. Näppeligen skjuta därifrån, han tar sats för det faktiskt. Och trycker i! Och trycker i! Ja, jag har väl inte sett något liknande på stadion på många, många år! Vad var det som hände där? Och som ni såg där så är Jonas Toivio verkligen expert på att slå frisparkar, det måste man säga. Tror du att du kan lära mig att slå en sån där? Ja, vi får se. Jag är ingen lärare. Men jag är en bra student. Vi kollar. Jag sätter först vänsterfoten nära bollen. Sen tar jag 1, 2, 3, 4 steg och då är jag klar. Det var helt okej. Men hur mycket kraft går det på? 100% eller nej, liksom 70-80 eller vad ska man lite säga? Nej, det är svårt att säga. Men det är absolut inte fullt i alla fall? Nej, absolut inte. Ska jag testa då? Inte så dåligt. Jag får fan köpa en trisslott eller något. Nu ska vi säga att muren är ganska låg också. Nah. Det är som om det är 3 Daniel Sjölund som står i muren. Eller Tibbling. Ska du ha foten när du sätter ner? Ska den sitta där? Ja, om man kommer här, då blir det ofta så att man står så här när man träffar bollen. Okej, man får fel balans där. Okay. När man är så här, då måste man ha knät över bollen när man träffar den. Så att då får man en bra träff. Okej, så foten ska sitta nära bollen, ja, på stödjebenet? Ja, precis. Det var lite för lågt, kanske. Vad har du för pendel på... Ska du jättelångt bak här, eller? Nej, jag har faktiskt aldrig tänkt på det. Då är det inte helt viktigt, eller? Nej, jag bara skjuter. Och träffen ska man ha här, eller? Ja, där någonstans. Nej. Ja, det är borta. Oj. Fast jag siktade inte där, för det var inte så jävla vast ändå. Nej, det är skitsamma om det går i mål. Och då säger man att man siktade där, eller? Ja, precis. Ja, klassiker. Kan man ha form i frisparksskyttet? Absolut. Man känner att nu sätter jag allt. Jo, absolut. Förra säsongen var det lite så. Jag hade en väldigt bra känsla precis efter, speciellt efter Göteborg-matchen. Och då kändes det väldigt bra. Jag har haft några bra i den här säsongen också, men jag har inte varit så stor succé. Oj. Där dog han. Och vet du var bollen är på väg då när du får den där träffen? Nej. Ingen som vet det. För att bollbanan är så här. Och det är omöjligt att säga vart bollen ska hamna. Så man siktar typ ungefär att det är den delen av målet eller den delen? Man vill bara träffa målen. Ja. Så det är jättesvårt för målvakten. Vad tycker du? Det ser bra ut, va? Helt okej. Det var snällt.
Nej, herregud, vars skymning. Men du sa att du har någon inre bild. Ja, man måste se, alltså, man försöker se lite bollbanan, hur den går över muren och in i krysset. Man försöker att träffa bollen så att man får den bollbanan. Så. Där kan vi sluta. Tack för lektionen. Det var ju fantastiskt bra. Men åh! Och lämna det här till proffsen istället. Ja, så där ser det ut när Jonas Toivio försöker lära ut till hopplösa studenter hur man skjuter frisparkar. Han är vass på det. Har inte fått några tillfällen i den första halvleken, Jonas Toivio, att prova på att trycka av där. Men det är ändock så att chansen fortfarande finns kvar i 45 minuter ytterligare att spela. Djurgården ligger under hemma mot Häcken med 0-1. Välkomna tillbaka till Stockholms stadion där BK Häcken jagar guld i Allsvenskan, leder med 1-0 mot ett mål mot noll mot Djurgården och leder mycket mycket rättvist efter mål av Björn Ankräv. Ett Häcken som just nu är i serieledning faktiskt i Allsvenskan, och laget har aldrig någon gång under sin historia varit i ledning utav en allsvenska i ett sånt här skede på säsongen. Det ser riktigt spännande ut här. Ja, det gör det. Lägg det till att de är riktigt formstarka och visar prov också på ett självförtroende på bortaplan mot Djurgården. Visar upp ett sånt här passningsspel och aggressivt försvarsspel, talar för att det är lag i form och som har gott självförtroende. Och 51 mål har han gjort så här långt och klart före tvåan, som förresten är Åtvidaberg, de två lag du nämnde inledningsvis här som spelar en väldigt offensiv och trevlig fotboll. Ja, jag tycker det är en härlig trend. Man kanske inte ska gå så långt och kalla det för trend, men att lag vågar via ett anfallsspel. Trots kanske små resurser och mindre klubbar, tro på det man gör och oavkortat spela ett anfallsspel. Det är härligt att se, tycker jag. Vi får se om Djurgården kan komma tillbaka här i den andra halvleken. Man gjorde en svag, helt enkelt. En riktigt svag första halvlek. Ja, det gjorde man. Du skulle förvåna mig om inte vi får se ett helt annat Djurgården i början av andra, med aggressivare försvarsspel, flytta fram positionerna, fylla på mer folk i anfallsspelet. Och det är klart, det är lite utrymme för Häckens kontringar, och vi vet vilken fart de har där längst fram med Boris Majid. Så att, ja, vi får se. Det vore konstigt om inte Djurgården kommer ut som ett nytt lag. Vi hoppas väl få någon kommentar från Djurgårdslägret också. Jag vet inte riktigt om det är klart med Magnus Persson än, Djurgårdens tränare, som är på väg in på stadions gräsmatta här. Och Jonas Stolkvist, vår frisparksskjutande reporter, som fick lära sig ett och annat av Jonas Toivio. Får se om Toivio kan visa upp det där nu i den andra halvleken. Ingen Persson på gång in ännu. Gerhardsson och hans BK Häcken måste ju vara väldigt nöjda med hur det har fungerat under den första halvleken i alla fall. Ja, det är klart de är det. Kung in och jobba med lite detaljer kanske. Var något bolltapp där på mittplan som där Djurgården fick några fina omställningslägen som de inte utnyttjade. Så möjligtvis prata lite grann om det, att värdera vart och när man ska spela det här kortpassningsspelet och hitta ett djupligt spel och komma in bakom Djurgårdens backlinje ännu oftare. Möjligtvis bitar de har pratat om, men annars är det klart att han är nöjd med första halvlek. Och Ayrton Feysolaho hade ett avslut som var ganska farligt från distans som gav målvakten Christer Källqvist vissa problem. Det är väl det i stort sett det enda man skapat. Jag tycker faktiskt att Ayrton har varit aktiv även utan bollen. Löp mycket. Sett han var lite frustrerad ibland. Han har velat ha bollen tidigt bakom Häckens backlinje i kontringarna men inte fått dem. Lite frustrationer. Men jag tycker han har varit aktiv utan boll och varit rörlig i anfallsspelet. Men alldeles för isolerat som jag har pratat om tidigare. Man kan dela Boris Majid har varit med väldigt bra. Och då hör vi också att Jonas Stolkvist är på gång med intervju. Just så, Magnus Persson, vilka problem identifierade du från den första halvleken för er? Det största problemet är inte det defensiva, tycker jag, utan
Det var ungefär vad vi hade förväntat oss. Jag tycker vi får de bollvinster ungefär jag hade hoppats på. Utan det är mest beslutsfattningen i när vi väl vinner boll. Med boll där vi istället för tar den där fria ytan och verkligen löper. Både med den som har boll fortsätter med de som inte har boll att vi tar de här löperna. Det gör vi inte och det är klart att då faller ju hela den taktiken. Så att då var det ett val nu om vi skulle fortsätta på det sättet eller inte. Men det gör vi inte utan vi förändrar lite mer till det som där Kino och Ayrton kommer jobba lite mer tillsammans med lite 4-4-2 som vi brukar spela. För att jag tyckte att vibbarna var att man inte hittade rätt i det sättet vi ville spela. Tack Magnus. Tack. Ja, och jag vill bara instämma med vad Persson säger, Tony. Ja, det är det. Nu valde han en lösning. Vi pratade om att flytta fram Hemmelainen, men det är Keane istället som flyttar in och upp från sin vänster mittfältsposition. Och så är det istället Hemmelainen som flyttar ut till vänster och så får vi se ett ganska renodlat 4-4-2 från Djurgården som kommer att flytta fram sina positioner. Djurgården alltså i underläge med 1-0, får en frispark per omgående. Sen hade ju en ganska bra frispark från det där läget i den första halvleken som blev farligt. Så man kan lyfta in bollen. Bergström. Bollen undan. Dominik Chatto. Mohamed Ali Khan. Rakt upp mot Petter Gustafsson. James Keane. Arkivu. Oj då. Halkar till. Ja, men jag tycker att även om det nu är ett misstag man halkar till så tycker jag att direkt Djurgården visar upp en helt annan aggressivitet när man tappar bollen vad man gjorde under hela första halvlek. Det är 2-3 spelare som direkt pressar väldigt, väldigt aggressivt och tvingar fram det här misstaget. Han ska kasta långt. Lyfte in bollen istället. Ta hjälp av Nyman Mikkelsen. Bollen till James Keane. Hörlund jobbar bra. Keane. Kamp med Anklev. Och så småningom Frölund som kan lägga ner bollen till Levick. Häcken som tvingades göra ett byte efter 9 minuter då Emil Wahlström blev ljumskadad och plockade in Dominik Chatto och plockade ner då Oskar Lewicki som mittback. Nu kommer Arkivo, väldigt offensiv vänsterback. Arkivo får in bollen, men inte någon hörna med sig. Han har en enorm arbetskapacitet. Arkivo på vänsterkanten. Här kommer Martin Eriksson. Lägger in bollen mot Boris Magid. Ulrik Chatto. Tuff kamp mellan James Keane och Ali Khan. Två spelare som verkligen trycka till. Ja, det är en duell vi kan få se mer av tror jag i andra halvlek. Två fysiskt tuffa spelare som gärna går in i närkampen. Jona Toivio mot Feiselau som skarvar bollen vidare till Kjellqvist. Sjölund. Och James Keane. Keane. Ut mot Kasper Hämmerlängden. Tibbling kan vända på spelet till Nyman Mikkelsen. Simon Tibbling. Boris Magid. Bra ut av Toivio som stoppar Boris Magid.
Så nu kan vi vinna tillbaka bollen, men Tibbling tar den igen. Mer aggressivt Djurgården, det syns helt klart här. Av den andra halvleken. Det kan lite farligt gjort, men om det löser det där ändå bra. Anklev. Henrik Chatto. Här kommer Dio Williams. Härlig teknik. Ut mot Anklev på nytt. Så kommer Arkevo med en överlappning här och får också bollen. Anklev. Martin Eriksson skarvar vidare och här kommer möjligheten för Dio Williams som inte får till avslutningen. Arkevo. Kontringsläge för Djurgården. 3-mot-3-läge. Ja, riktigt bra kontringsläge. Petter Gustafsson till James Keane. Har med sig Ayrton Feysolaho. Men bollen undan. Den kommer till Petter Gustafsson som skjuter. Bra räddning Kjellqvist. Och en bra räddning utav målvakten. Sedan Petter Gustafsson fick den där fina möjligheten. Boris Majid. Och Jona Toivio. Och då börjar också publiken vakna till. Ja, en händelserik minut. Först var det Häcken som tog sig in i straffområdet och skapade ett bra läge för avslut via ett klapp-klapp-spel. Och sen är det Djurgården i omställningen därefter som skapar sin klaraste målchans hittills i matchen. Petter Gustafsson efter en misslyckad rensning från Häcken får det här skottläget. Kjellqvist bra ut och styr av det skottet. Sjölund. Ja, missade den passningen ja, den här gången. Vi såg några fina sådana spelvändningar åt motsatt kant i första halvlek. Tre stycken tror jag till och med som har väldigt bra kvalitet på. Här däremot så missade den spelvändningen. Offensiv utflykt. Inlägget går mot Kjellqvist. Samtidigt som Sebastian Dajalaxo är på väg in i matchen. Det var ganska tidigt det här bytet. Det kändes ändå som att Djurgården höll börjat väldigt bra här i andra halvleken. Men ändå kommer ett byte snabbt. Det är Williams. Williams. Ut på bollen ut mot Kari Arkevo. Arkevo. In med bollen, det är farligt. Det här är möjligheten för Dion Williams som gör 2-0. Fint förarbete Kari Arkevo. Och det är ju ingen möjlighet för Kenneth Hoyer. En situation som påminner om den i första halvlek där Djurgården hamnar i princip i en fembackslinje med Petter Gustafsson igen mot en spelare mot Arkivio. Och så har vi ett inspel efter marken där Häcken helt enkelt är hetare än Djurgårdsspelare och både etta och tvåa. Och så slutar det med att Dio Williams, precis som i första halvlek, är den som avslutar. Nu är det han som är mål. I första halvlek styrde det via Anklevs lår.
Samtidigt så gör Magnus Persson ett byte. Sebastian Rajalax kommer in istället för Petter Gustafsson. Och det är återigen Arkivo Dio Williams som alltså ligger bakom det här målet. Ja, de har fått bra effekt, Häcken, på deras vänsterkant. Det är ju Makondele som gärna söker sig in centralt i banan och lockar med sig Nyman Mikkelsen in nära Djurgårdens mittbackar. Och så blir det en stor yta på vänsterkanten, och så Petter Gustafsson har två gånger om tvingats ner och spelat i princip högerback i någon form av fembackslinje. Arkivo är skicklig mot den med kvicka fötter och har en bra blick i avgörande passningen. Så ser vi ett inspel efter backen två gånger om till båda målen istället för ett inlägg. Och här visar återigen Häcken prov på hur många olika typer av redskap de har i sitt anfallsspel. Arkivet väldigt offensiv på sin vänsterbacksposition. Det är klart att det där borde ju lagen veta om, att han gärna huserar ensam på vänsterkanten när Makondele går in. Men det är väldigt få lag som kan straffa Häcken i den positionen. Ja, det är det. Djurgården visste definitivt om det. Jag tror också det är en av anledningarna att man valde att flytta ner Nyman Mikkelsen som högerback och Petter Gustafsson som högerfältare för att stänga den kanten på ett effektivt sätt. Men man har inte lyckats med det helt enkelt. Nu har man gjort ett byte för en offensivare balans med en mer naturlig offensivt lagd högerfältare i Rajalax. Och jag tror nog att man känner att det är lite försmädligt från Djurgårdens sida, för vi såg att det byte var på gång redan en 3-4-5 minuter innan det här 2-0-målet. Och sen kom ingen avblåsning förrän efter 2-0, och då gjorde man bytet. Så att man hade nog gärna velat gjort det där bytet innan. 50 gula kortet för Daniel Sjölund under den här säsongen. Boris Majid, bra gjort av Majid. Han ska vara först på den där bollen. Det kommer Tibbling. Tibbling. Ja, större bollet av Sjölund. Djurgården fortsätter här i andra halvlek att slå bort passningen här. Det har givetvis lite att göra med det Anklev sa i intervjun här med Jonas i halvtid, att Häcken är beredd att lägga ner väldigt hårt uppoffrande jobb i försvarsspelet, framförallt på mittplan. Och det är också där vi har sett Djurgården slagit bort flest bollar. Och det är mentalt väldigt, väldigt jobbigt som Djurgårdsspelare nu när man tappar så mycket boll och tvingas till försvarsspel gång efter annan, så är det mentalt väldigt, väldigt jobbigt. Och då skulle man titta här nu återigen när man tappar boll strax efter bollvinsten. Och där skulle man, där skulle man behöva vila med bollen lite oftare för att hämta hem lite andrum och lite tro på det man pysslar med. Riktigt tuff tackling ifrån Sjölunds sida där. Särskilt som han precis har fått ett gult kort. Men inga oschystheter ser vi här i reprisen. Han är klart detta på bollen och det är dessutom inga öppna sulor. Så att det är en tuff men en schysst tackling. Arkivo på nytt, men han når inte den bollen. Här kommer istället kontringsläge. Rajalaxo. Sebastian Rajalaxo. Till James Keane. Som har med sig Elton Feislaho. Men Arkivo, väldigt bra försvarsspel. In Tibbling, som alltså skrev nytt kontrakt från juniorkontrakt upp till ett seniorkontrakt när han fyllde 18, och det kvar alltså Djurgården 4,5 år. Tibbling. Fin boll fram mot Feiselaho som kan prova med skott. Ja, han var ju nära att göra mål på ett distansskott i första, men Tibblings diagonala passning här är riktigt fin. Första touchen okej, och sen ser han Källqvist en bit ut men på väg tillbaka in i målet och försöker med en överskruv. Jag
ska samtidigt komma ihåg, även om det var en matchbild nu som talar väldigt, väldigt mycket för en Häckenseger, ska vi komma ihåg hur mycket ett mål kan betyda i en fotbollsmatch. För två mål från Djurgårdens sida här, och de känner att de har vittring och liksom kommer tillbaka in i matchen, och sen kan det bli lite nerv med bilden från Häckens sida också, så kan det här fortfarande hända mycket i den här matchen. Fart, men passningen når inte riktigt fram till Anklev som får jobba för att få tag i den där bollen. Med sig Frölund och Martin Eriksson. Här kommer skottet från René Macondele som höjer klarar. Men Häcken ser ut att ha väldigt fin kontroll på den här matchen. Man kommer ihåg att Djurgården har ett annars väldigt bra facit mot Häcken genom åren. 7 allsvenska matcher har slutat med 5 vinster för Djurgården. Och Häcken har bara vunnit här en gång, det var 2010, när man vann med 3-0. Och ser det dock ut som att Häcken ska ta sin andra vinst på stadion i allsvenskan. Fint stöd i alla fall från publiken här i Djurgården, trots att de lägger 0-2. Kibling. Och mot Nyman Mikkelsen. Maris Magi, titta vilket steg han har. Bollen till Dion Williams som provar med inspel mot Voris Majid, men han når inte den bollen riktigt. Det är ju halvfarligt hela tiden. Ja, och den här situationen tycker jag talar sig tydliga språk. Djurgårdens backlinje, framförallt mittbackarna, har en enorm respekt för den speeden och farten som finns i Häckens anfallsspel. Kanske mest specifikt hos Voris Majid. Och det gör att man, när man tappar bollen i Djurgården, så tar mittbackarna direkt steg tillbaka och försöker liksom döda ytan bakom sig så fort som möjligt. Men det gör att det finns gigantiskt med yta framför Djurgårdens backlinje. Och gång efter annan så får Häckenspelarna komma rättvänd bakom Djurgårdens mittfält, framför Djurgårdens backlinje. Och så kan man därifrån driva bollen och hitta instick och inspel. Ja, det är bara en tidfråga innan man kan kontra in 3-0 från de ytorna, om inte Djurgården vågar bli lite mer offensiv lagd i sitt försvarsspel och ta ett steg fram när man tappar boll istället för steg bak. För James Keane som bröstar ner bollen, kan lägga ut bollen till Nyman Mikkelsen. Det här är ett ganska bra läge, men här är Arkevo i vägen på nytt. Dominic Chatto in i bollen väldigt fint. Här kommer Dio Williams, jagas av Hämmerleinen. Fantastisk balans Dio Williams. Härligt sätt Häcken här. Ja, den visar prov på god teknik, men också ett gott självförtroende. Frölund, inlägget till Höje. Ja, men Djurgården, det syns att det är liksom, de skickar bara iväg bollen många gånger på vinst eller förlust. Men Häcken, de har någonting genomtänkt när man kommer och får kontakt på bollen. Tibling. Vi ser om Djurgården kan få till någonting. Via den in i Tibling. Lyfter en boll ganska bra, men
Och inte fram riktigt som man hade hoppats på. Nej, passningen kom ett tillslag för sent. Dahlén hade mer yta av farten upp i första läget och ser inte Tibbling den löpningen, så tar han en extra touch och det gör att Dahléns löpning mattas av lite för att han inte ska komma i offside, och så lyckas han inte växla upp och hinna med den passningen när den väl kommer. Fin match. Som du säger, den där balansen och styrkan i bollmottagningen är imponerande. Chatto. Ska få en spark och så trampar Keane på honom och får ett gult kort. Femte gula kortet för Keane. Lite frustration från Keanes sida här. Precis, var det inte medvetet, men jag tror den tar lite olyckligt som det såg ut när han har ramlat, så är Keen i luften, och i här läget där när han kommer ner så är dobbarna i magen ifrån Keen. Reprisen ser inte alls bra ut. Den där sparken kan Keen hålla igen utan problem. Som sagt, han har fått många frisparkar emot sig också. Utan Facer där. Ja, vi vet ju att det är en riktig fighter, Keen. Vi har sett han många gånger gå in i tuffa dueller och alltid jobba stenhårt. Den där situationen däremot tycker jag inte han är tuff i. Utan det där tycker jag kan hålla igen de där dobbarna istället. Gå in tufft i duellerna i tidigare situationer än att komma så sent. Djurgården ska göra ett nytt byte. Det är byte på gång via Kennedy Igbonanike som är på väg in i matchen. Så dåligt. Det är inte så illa. Distansskottet från Sjölund. I det här underlaget där bollen får fart också, så är det bra beslut från Sjölund som trampar iväg, och så får han den där lilla studsen på det som gör att bollen får fart, och det är lurigt för målvakterna. Samtidigt så byts Simon Tibbling ut och Kennedy Igbonanike, som har varit den bästa målskytten i interna målligan de två senaste säsongerna i år. Noll mål. Och då går Hemmelainen in på centralt mittfält och Erton går ut på vänsterkanten, så ett forwardspar nu bestående av Igbonanike och Keen. Jobbet av Hemmelainen. Chatto. Också ett väldigt bra inhopp. Då ska det Vicky. Rajalaxo. Och inkast för Djurgården som behöver ett mål nu. 67 minuter har spelats. Underläge 0-2. Skapar man möjligheter för ett långt inkast. Det blir sällan någon farlig chans på den första bollen, men däremot andra bollen som dimper ner bakom eller andra bollsituation för skott. Där brukar Djurgården vara stark. Spark. Stämtling. Från Boris Majed som inte är nöjd med det här domslutet. Och det är den astrande domare som flöjtar och viftar med flaggan. Jag tycker han överreagerade, Majid, i det läget. Det är en klart öppen sula. Det är klart Djurgårdsspelaren drar rundan och reagerar. Så det är en korrekt frispark. Smitter förbi samtliga. Ingen djurgårdare går på den målen. Nej, men nu andra situationen i matchen idag nu som Djurgården skapar ett riktigt bra läge samman med en frispark från kant. Vi såg en höger inåtskruvat i första halvlek. Nu ser vi vänsterfot inåtskruvat och
Är den slagen innanför bortre stolpen så tror jag mycket väl att den kan gå in. För Källqvist hamnar lite på härlan och väntar sig en nick där i den där centrala ytan. Och när nicken inte kommer så rinner den strax utanför bortre stolpen. Mycket nära reducering från Djurgården. Arkivu. Dion Williams, titta! Så läckert. Äntligen. Martin Eriksson. Martin Eriksson skjuter. Och det är farligt! Och det är en hörna för BK Häcken. Han tar det lugnt på bänken. Han har inte bytt någonting än. Ser ingen anledning att förändra någonting i laget. Han är nöjd på det sättet som Häcken agerar just nu. Ja, det är klart. Men då ska vi veta att han har en hel del intressanta spelare på bänken som han skulle kunna använda sig av. Bland annat då superfyndet Nasiru Mohammed, 18 år gammal, med 4 mål på 3 matcher. Så skickar in bollen till Nyman Mikkelsen. Nyman Mikkelsen skickar in bollen. Källqvist ut, bra gjort av Källqvist. Och här kommer skott från Dahlén. Det är från högersidan som Djurgården skapar sina chanser. Vi har sett gång efter annan de har kommit inläggsläge här på högersidan. Och sen är det en andra bollsituation efter Källqvist boxning som Dahlén försöker gå på ett halvvolley-skott som går långt över. Det blev farligt när Nyman Mikkelsen kom fram. Han spelar ju högerback idag. Annars har ju han varit kanske den kantspelare som har varit farligast från kanten och fått in fina inlägg under säsongen. Men man har ju tappat en dimension där han låter honom spela ytterback. Kommer inte fram lika ofta. Emil Engel. Ett alternativ tyckte han vände hem istället. Hemreinen. Här kommer den igen, Nyman Mikkelsen. Nu ska vi se då. Nu kan han måtta ett nytt inspel. Laxi. Fram. Han klev. Dahlén kliver fram bra. Här kommer Hämeläinen. Chatto är väldigt bra. Ett lysande sitt inhopp. Maurice Maid kan utmana Bergström nu här. Här kan det gå undan. Jag måste få återkomma till det här med mittbackarna i Djurgården igen. I det här anfallet ser vi återigen så fort man tappar bollen. Det var hemmeläggning på mittplan i det här läget. Så droppar Djurgårdens mittbackar 10-15 meter på en gång i rädslan av att farten och spriden i Häcken ska såra dem bakom. Och det gör att det blir gigantiska ytor bakom Djurgårdens mittfält. Det är en omöjlighet för Sjölund, hemmeläggningen och kompani att försvara så stora ytor. Och det gör att Häcken gång på gång på gång på ett enkelt sätt tar sig in i runt omkring Djurgårdens straffområde. Här kommer Kennedy Bananike. Laxo i kamp med Arkivu. Nyman Mikkelsen. Djurgården behöver ett mål. Keane. Nyman Mikkelsen. Nu ska vi se om man kan få in bollen, men undan ifrån Dominic Chatto. Fint kombinationsspel från Djurgården på högersidan med ett och två tillslag. Skapar 2-1, 3-2 situation.
slutar med att Nyman Mikkelsen kommer fram på högerkanten djupt in i Häckens straffområde. Här ser vi just det här kombinationsspelet på 1-2 tillslag. Skapas ett bra läge och gott om tid för den där avgörande passningen, men bra försvarsspel från Häcken också som ger en hörna till Djurgården. Kjellqvist. Helt för målvakten. Det har varit till och med lite frost på den där bollen, så hög och lös som den var. Boris Majid har med sig Dion Williams. Så fälls han. Men ingen frispark. Nu tar vi tar bollen, tycker domaren. Så slarvar Djurgården bort bollen här omgående. Det är klart att Gerhardssons Häcken också börjar titta lite också på resultatet. De ser att klockan tickar på, det är bara en kvart kvar. Det finns ju ingen anledning egentligen att fortsätta kanske allt för offensivt. James Keane, kan han se till att få lite spänning i matchen? René Makondele, nu finns det läge för Waris Majid. Men René Makondele får jättegott om tid på sig att vända upp på mittplan där. Nu blir det ett bra försvarsspel i nästa läge från Djurgården. Men man skulle kunna kliva upp och vinna tillbaka den redan på René Makondele på mittplan. Men ska vi låta komma till Djurgårdens anfall som de hade alldeles innan. Just den här högerkanten tycker jag de har fått effekt på sista 8-10 minuterna. Där de flyttar fram mer folk. Nyman Mikkelsen flyttar upp som högerback och så skapar man mycket lägen via kantspel. Och det har gjort att man har kunnat flytta upp positionerna lite grann. Skapa lite tryck utan att skapa kanske de klara målchanserna, men där man har fått lite effekter från Djurgården. René Makondele. Svår passning som Dion Williams inte når. Här kommer istället Ayrton Feysolaho. Kan han göra någonting här? Kan prova med skott till exempel. Ja, det är bra. Ja, ett härligt tillslag. Ja, verkligen. Nu startar med Emil Bergström som bryter ur en mittbacksposition och går fram och vinner bollen. Här är det nu Toivio som gör det och så kan man komma på ny anfallsvåg. Och vilket tillslag han hade Ayrton i det läget. Riktigt sån där otäck bollträff för Kjellqvist som wobblar i luften. Därav att han inte greppar den och släpper det tur. Martin Eriksson. Det är Williams, får en smäll. Här kommer Waris Majid. Bra spelat till Martin Eriksson. Tillbaka mot Waris Majid som kan prova med skott. Och då gör man ett byte i Häcken. Nasiru Mohamed kommer in istället för en mycket, mycket bra Dion Williams. Mycket, mycket bra. Som du var inne på, Fredriksson, tidigt i andra halvlek är hans balans. Hans styrka i bollmottagningen har också varit involverad i båda målen. Här ser vi hans 2-0-mål, men det är också han som kommer till skottet i 1-0-målet som styr via anklesben. Så han har i allra högsta grad ligger bakom mycket i Häckens anfallsspel och båda målen. Nu är det 18-årige Nasiru Mohamed som har gjort 4 mål. Han har gjort mål vart 35:e minut som han har spelat allsvensk fotboll. Ett superspännande namn verkligen för BK Häcken och ett riktigt trumfkort i slutspurten här utav allsvenskan. Han får komma in på vänsterkanten så flyttar man in Makondele istället centralt på Williams roll. Martin Eriksson till just den unge Mohamed som provar skott. Hans första touch på bollen. Tänk om han har stängt dit första touchen på bollen. Vilket inhopp. Bra förarbete av Martin Eriksson. Så bra läst utav Levicki som har gjort det väldigt bra som mittback också, ska ju berömma det. Många Häckenspelare som har varit bra. Tvingades ju till en tidig ändring där Häcken med den tidiga skadan och Levicki hanterar det på ett föredömligt sätt. Arkivu. Tappar bollen tillsammans med Arkivu och Raja Laxo. Ja, bra ut av Raja Laxo. Ja, ska ha frispark. Han får inte det, utan han spelar på sig domaren eller med fördel för Ayrton Feysolaho. Och så småningom också Dahlén. René Makondele. Waris Majid. Ensam mot 4 stycken Djurgårdsspelare. Vad kan han göra mot 4 stycken? Han kan göra på det här sättet till exempel. Waris Majid. Och Bergström får undan bollen. Men 4 Djurgårdare mot Waris Majid. Och det är knappt att Djurgården håller undan.
Mm, det är sista stund som Bergström. Jag tycker Fredrik Bergström är fullsam i den sista delen av den situationen när han vinner mot den situationen. Men däremot, det som sker innan är ett tecken på Boris Majid fart och speed, men också Djurgårdens respekt mot den farten där man droppar ifrån. Som du sa, en mot fyra. Ja. I första läget där borde en i backlinjen kunna bryta ur och kliva upp och stoppa den omställningen. Djurgården som är sin nästa match på onsdag. Nästa vecka mot Åtvidaberg på bortaplan, medan Häcken på torsdag på Rambusvallen tar emot Helsingborg. Kommer Anklev, prova med skott. Det är bra att få en sån träff på den bollen som kommer högt ifrån, och han lyckas få en sån där skön överskruv på den, men lite för mycket till höger för att kunna göra 3-0. Laxo inte offside. Maja Laxo, inlägget. Marcus Kjellqvist. Boris Majid. Tillar in i Makondele. Chatto. Tappar bollen för en gångs skull, men Arkivo stöder till. Chatto. Nasir Mohammed. Får ingen frispark. Tycker jag är lite symptomatiskt för matchen där Häcken, han leder med, oj, vi tittar på det först. Boris Majed skjuter i mål, 3-0, och han gör sitt 19:e mål i Allsvenskan. Han är glödhet, han har varit bra hela matchen och får äntligen utdelning. Ja, det är ett imponerande avslut han visar upp med en snabb vändning och distinkt avslut, men det som föranleder det, vi ser om vi får med oss det på reprisen. När man vinner boll på mitt plan och tvingar fram ett Djurgårdsmisstag igen, och så har vi ett klapp-klapp-spel på ett och två tillslag, spelar sig förbi Djurgårdens mittfält. En passiv Djurgårdsbacklinje som gör att Häcken får komma rättvänd gång efter gång efter gång i och runt kring straffområdet. Och sen här ser vi kvalitet ta slut trots att den är uppvaktad ganska tufft av Jonas Toivio, så lyckas han komma till ett sånt distinkt avslut och 3-0 är ett faktum. Boris Majed, som man upptäckte alltså under det Gothia Cup-turnering när en av Häckens kanslister var och tittade på sin son som stod i mål och mötte då det laget som Boris Majed spelade för, ett engelskt college-lag, och han menade bara att den här killen måste nog kolla på. Mål har gjort. Det är inte så vanligt att man når 20 mål faktiskt under en säsong. Det är bara fem tillfällen det har hänt tidigare under 2000-talet. Så att han är på väg mot något riktigt stort. Det är många matcher kvar dessutom. Ja, det är imponerande. Mycket imponerande. Martin Eriksson till Rinne Makondele. Martin Eriksson har vi inte nämnt så mycket i den här matchen, men hans passningsspel och kontroll utav spelet. Vi ser här också hans små läckra touch för att komma ur pressspelet, spelvändningarna, kortpassningsspelet. Han har länkat ihop Häckens anfallsspel, om man ska uttrycka sig så, genom att hela tiden involvera spelare i spelet och kontrollera mittplan på ett effektivt sätt tillsammans med Chatto. Så är det Boris Majid på nytt. Jonas Toivio försöker haka på. Bergström har problem, men får bollen så småningom till Kenneth Höje.
någonting som talar för Häcken är också att laget har ju en överlägset bästa målskillnaden. Har ju plus 26 nu, vet du. Det kan vara värt en poäng i slutskedet ja, där också. Ja, tittar du hur tajt det är i tabellen så kan det visa sig i slutskedet att den här målskillnaden kan vara värt en placering eller två. Sätter nu press på Elfsborg inför morgondagens match då för Elfsborgs del mot GIF Sundsvall. Häcken kommer att gå upp i ny serie etta i Allsvenskan efter den här, får vi säga, imponerande kvällen i Stockholm. Ja, mycket, mycket imponerande. Inte bara det faktum att de leder med 3-0 så att säga, går mot 3 poäng mot Djurgården på bortaplan, vilket i sig är tufft, utan sättet de gör det på. Så det är självförtroende och den kompromisslösa tro man har visat på sitt aggressiva återrörningsspel när man tappar boll och sitt kvalitativa passningsspel. Vi ska komma ihåg att förutsättningarna för deras passningsspel idag har varit väldigt svåra med regnblött och väldigt, väldigt snabbt stadion. Och ändå har man kunnat visa upp ett sånt passningsspel som man har gjort. Och det är definitivt imponerande, minst sagt. René Makondele, som du valde som lite profil inför matchen här, han har varit också fantastiskt bra. Ja, han har varit involverad mycket. Tröttnat lite tycker jag i senare delen av andra halvlek och inte varit lika involverad i Häckens spel. Men samtidigt ska vi komma ihåg att 1-0 och 2-0 målet kommer via vänsterkanten i Häcken. Där man får effekt av René Makondeles positionsförflyttningen. Han söker sig in i plan och öppnar upp ytan för Arkivu. Josef Elby kom in för detta Karlsson kom från Kviding för ett par år sedan. Bytte också när James Keane lämnar plats för Ryan Spann som kommer in här i slutet med cirka 4 minuter kvar att spela. Ny från University of Virginia. En ung spelare, bara 20 år gammal. Han måste ändå imponeras av den här Djurgårdsklacken som trots underläge 0-3, ösregn och kylslaget på stadion är kvar och stöttar sitt lag. Ja, det har de gjort hela matchen. Här kommer Chateau. Spark och gult kort för Chateau. Det är hans fjärde gula kort, så det är ingen stänger på gång för Chateau. Samtidigt onödigt att riskera att dra på sig en varning i det här läget. Man leder med 3-0 och det är 4 minuter kvar av ordinarie tid. Och det är dessutom högt upp på motståndarnas planhalva och inte samband med att man ska försvara eget mål på något sätt heller. Så tycker det är en onödig varning andra på sig. Tycker han själv också. Verkar för Isilaho. Sin femte raka seger i Allsvenskan. Det är ju imponerande. Och som sagt, på de 9 senaste matcherna i Allsvenskan så har man 8 vinster och 1 kryss. Ja, det talar väl sitt tydliga språk i vilken form det laget befinner sig i dagsläget. Och som man ser, nytt klubbrekord i antalet raka vinster i Allsvenskan. Det känns som att det kan bli många klubbrekord för Häcken innan säsongen är över. Ja, det här skickar tydliga signaler till konkurrenterna där uppe i toppskiktet att Häcken vill på allvar vara med och slåss om det där SM-guldet och befinner sig i en situation formmässigt och målmässigt där man tänker vara med och fightas in i det sista.
5594 på stadion, under 6000 alltså. Snittet här ligger på runt 10, men då ska vi komma ihåg att de har räknat in derbymatchen senast som drog över 30, så tar vi bort den så är snittet ungefär 8,5 på stadion den här säsongen. Men en liten besvikelse förstås den siffran, men det är klart att 0-3 i derbyt senast mot AIK. Och vädret har vi skrämt bort lite åskådare, och nu är det alltså Djurgården med två raka 0-3 matcher. Vart är Djurgården på väg under säsongen? Det är en lång resa kvar här, många matcher. Definitivt två förluster som riskerar sätta sina spår, inte minst på självförtroendet. Sen kan man i för sig ställa sig en fråga, är dagens match en reaktion från derbyt? Matchen efter ett derby, oavsett vinst eller förlust, brukar vara utmanande för ett lag att växla upp igen, så att säga, när man har tömt sig så fullständigt fysiskt och mentalt. Och jag tycker att Djurgården har sett lite segare ut i den här matchen än vad jag har sett de många matcher tidigare. Vi har pratat om att vi har sett mycket tekniska misstag också, som Magnus Persson själv var inne på Haltes intervjun. Och jag är inte heller van att sett Djurgården tidigare slå bort så många billiga passningar som man har gjort. Mentalt pikade man till den här matchen, frågetecken. Det har inte sett så ut. Du sa det, att det, oavsett om man vinner eller inte, då såg AIK mot Napoli 0-4. Kan också varit en reaktion efter urladdningen i derbyt. Ja, i tillägg till det är ett väldigt bra motstånd och kanske en matchbild som inte riktigt var 0-4. Men givetvis så kan det ha en påverkan. Ja, alla som har sett Häcken spela ikväll och som ska möta det här gänget, de, jag kan inte säga att de darrar, men de måste tänka igenom noga här hur man ska möta Häcken. Ja, definitivt. Framförallt vilka anpassningar man ska göra. Ska man vara beredd, ska man göra som Djurgården försökte göra första halvlek, att ändra och göra mer defensivt balanserad uppställning, backa hem och krympa ytor? Ja, det blir inte framgångsrikt för Djurgården. Ska man växla upp och gå offensivt och försöka ta initiativet i matchen så att inte Häcken får utrymme för sitt passningsspel, ja, då riskerar man att påka på omställningar så som Djurgården gjorde vid ett par tillfällen här i andra halvlek. Så att, precis som Martin Eriksson var inne på intervju med Jonas innan matchen, så har Häcken ett stort antal olika offensiva alternativ i sin spelidé och i sin spelartrupp. Och det gör att det inte är speciellt lätt att spela mot dem. Hur bedömer han den här situationen med tanke på att Ingmar Toivo var en av de sista spelarna? Jag tror det bara är frispark. Då kan vi komma ihåg också, när du var inne på truppen, att man har en bra bänk och allting. Ändå har man inte Andreas Drugg eller Jonas Henriksson med i truppen idag. Precis, lägg det till i listan också, så inser man ju att de har en bredd i truppen som är väldigt spännande. Vi har en minut kvar på tilläggstiden när BK Häcken ska försöka öka på till 4-0. Ja, Martin Eriksson är nog sugen med sin känsliga högerfot och knådar den här mot första stolpen. Här kommer Vicky som testar med skott. Gick på kraft istället. Rätt i muren. Arkivo. Rosmajid. Här kommer Elby. Förut bollen bra till Frölund. Frölund kan lyfta in bollen. Här är farligt igen. Men Raja Laxo kan ta undan bollen. Sjölund. Hemleinen missar bollen. Ja. Opressat på mittplan slår man bort en enkel passning igen. Och det blir återigen lite symptomatiskt och talande för den här matchen. Som alltså BK Häcken kommer att vinna med 3-0 och har imponerat den här kvällen och sänt signaler till de övriga lagen i Allsvenskan att här kommer Häcken för kanske guld. Oj, vilken imponerande insats från BK Häcken på bortaplan mot Djurgården. Så vinner man inte bara med 3-0, utan man kontrollerar också matchbilden, tycker jag, i princip från matchstart hela vägen in i mål, bortsett från en 10-minuters period i mitten av andra halvlek då jag tycker Djurgården är bättre. Som sagt, det kan bli festligt nästa torsdag på Rambergsvallen när Häcken tar sig an Helsingborg. Jonas, varsågod. Med Magnus Persson. Magnus, hur analyserar du den här matchen? Första halvlek där vi, som jag sa i paus,
gör fel saker när vi själva har bollen, tycker jag. Från att vi ändå kom ganska rätt in i det, även fast det var ett lite mer avvaktande spel. Andra halvlek så går vi lite mer för det och har ju ändå perioder där vi får aggressivitet, där vi får ett antal lägen, men vi förvaltar dem inte. Då är Häcken lite för skickliga när de får lite större ytor att ställa om i och de målchanser de får. Så att Häcken var bättre än oss idag, det var inte så mycket snack om det. Håller du med om att ni blev av med boll väldigt ofta och väldigt tidigt? Ja, det håller jag helt med om. Och vi söker lite för svåra lösningar, lite för kort, medans jag tycker det vi hade pratat mycket om var om att öppna Häcken väldigt snabbt när vi vann bollen, att försöka spela igenom en lag, eller spela till och med bakom dem, och det gjorde vi inte tillräckligt bra idag. Vad är det ni behöver nu kommande matcher för att det ska tända till igen, 2 raka 0-3 förluster? Ja, det är ju väldigt mycket mål insläppta och bara perioder där vi kan vara liksom nöjda med det vi presterar i vårt egna spel. Så att det handlar ju om att jobba, jag tror att det handlar om att jobba lite hårdare, att det är en... bli lite rakare, lite mer ha framåtanda i vårt passningsspel där det är för mycket hålla i bollen istället för att slå lagdelar, och på det sättet så kan man också hålla i bollen, men att känna att vi klarar av det. Sen måste vi såklart täppa till, alltså nu 6 mål på 2 matcher, det är väldigt mycket, och det är väl det viktigaste. Tack Magnus. Tack. Nu ska vi se om vi har Peter Gerhardsson här också. Jag går bort till honom. Magnus Persson gratulerar, och vi gratulerar också till segern. Ja, tack så mycket. Varför tycker du att ni vinner idag? Vi var bättre tycker jag idag, redan från början. Det blev lite stökigt där med Emils skada, men jag tycker vi, ja, stora delar av matchen har kontroll över. Tony Gustafsson har berömt ert aggressiva återvinningsspel. Han säger, ni tar ju bara tillbaka bollen hela tiden. Berätta gärna lite om det. Nej, men det är precis. Jag tycker att vårt försvarsspel idag är riktigt bra. Det är etablerade, vi styr bra, vi är aggressiva. Och när vi väl tappar boll, precis, så vinner vi tillbaka boll. Och det är där vi får giftiga omställningslägen. Sen tycker jag att i mellanåt passningsspelet också, att vi är trygga och ja, vi förser rätt spelare med rätt boll. Missförstå mig rätt nu, men det ser ganska enkelt ut. Ni går bara in och vinner matcherna. Ja, det är lätt efteråt, men det är klart att det är ett jättejobb som läggs ner hela tiden på det här. Det här var liksom innan en väldigt svår bortamatch. Jag tycker vi genomför en, ja, på ett utmärkt sätt. Ni leder allsvenskan? Ja, ikväll, men det är några andra lag som ska spela sen. Så att vi får se de här 3 poängen som en ytterligare chans att utmana där uppe. Grattis igen. Tack. Vi kommer snart tillbaka med fler kommentarer. Jag ska se om jag lyckas hålla Waris Majid kvar i regnet, och det är väl nära 0 grader snart också, men sitt kvar ni i värmen. Här står vi och konstaterar att Häcken leder allsvenskan efter 3-0-seger borta mot Djurgården. Waris Majid, naturligtvis målskytt, det är han ju alltid. Congratulations for the win. Thank you very much. What do you say about this game? Why did you win? I think like our team, we have like a strong team spirit, and then if you look at like we work really hard together, and then we help each other a lot, which I think give us the advantage of winning the game. And it seems like you have great self-confidence as well. Do you agree? Yeah, I think individually everybody have like a strong self-confidence, and then the team as well, so which I think is helping the team a lot. And you, when you get a goal chance, you score. Yeah, it's something like I've been working really hard on. Like I always stay up like after every training, like stay extra, and then I will like do some extra finish. So, which I'm happy that I'm scoring every chance that I get. But it must be feel. I told your manager as well. It feels as this is so easy for you. You just go in and win the game. It's not like it's easy, but I think it's very hard. Like before every game, I think everybody's like self-motivated, and then the team spirit is always high, so which I think is very good for the team. And now you're top of the league. Yeah, I think. Yeah, I think it's something. Yeah. It's something great. Stay on top of the league, and then 7 more games to go. I think it's really good. Do you think you can win it? Yeah, I think we've got a big chance. But it's more like concentrating on every game than thinking of winning the gold. So it's I think the most important thing is just like concentrate on winning every game. And I'm sure we're going to win it. Thank you very much, Horace, and congratulations again. Thanks.
Nu får vi höra slutorden ifrån Anders och Tony. Ja, han pratar om självförtroendet finns där. De jobbar stenhårt på att vinna bollen. Det är lite det som Tony varit inne på hela matchen. Ja, absolut. Och med den här Waris Majid på topp så är liksom krona på verket. Ja, det är det. Jag tycker han ger ett bra intryck också. Han kommer med några riktigt bra svar i form av den här kombinationen av ödmjukheten inför det hårda jobbet men samtidigt kaxigheten i självförtroende både individuellt och som lag. Ska vi kika på höjdpunkterna från stadion den här kvällen och där 1-0 kom via det här fina inspelet från Arkivo och Dion Williams skjuter rakt på låret på Anklev. Så kan man också göra mål. Ja, fotboll handlar lite grann om marginaler också. Här har Häcken definitivt marginalerna på sin sida. Jubel på Häckenbänken. Andra halvleken så återigen Arkivo involverad. Nu med höger foten in med bollen och Dion Williams är hungrigast så stänker i 2-0. Ja, det är återigen deras vänsterkant som ligger bakom det här målet och ett distinkt avslut från Williams från nära håll. Som också blev så småningom 3-0. Anklev skarvar bollen fram. Perfekt för Waris Majed som inte missar. Nej, han är väldigt, väldigt beslutsam. Titta bara på den här första touchen också. Den där. Det är framåt mot mål och sen är det ett distinkt avslut. Och BK Häcken vinner komfortabelt får vi ändå säga. 3-0. Det är imponerande här på stadion. Här brukar Djur och de har väldigt svåra tass med. Ja, definitivt. Det är en mycket imponerande seger och det finns flera faktorer som ligger bakom det. Jag tänkte att vi skulle titta på några. Återigen titta på de här målsekvenserna. Vi börjar med 1-0 och 2-0. Så är det kombinationsspel på vänsterkanten när Makondela kom in centralt. Martin Erikssons känsliga passningsfot till Arkivo och som lyfter blicken snett inåt bakåt och Djurgården hamnar väldigt djupt in i sitt försvarsspel. Det leder till 1-0. Återigen en vänsterkant där Arkivo fyller på som vänsterback högt upp i banan, lyfter blicken istället för ett inlägg. Djurgården hamnar väldigt djupt in nära eget mål igen. Så det är ett inspel efter marken. Williams återigen i skottposition och så har vi 2-0. Och just den här vänstersidan är sylvass från Häcken. Och istället för inlägg där man inte har de här stora starka spelarna tidigare hade man Ranegi, väljer man istället inspel efter marken och Djurgården som visar passivitet i försvarsspelet tycker jag. Och Häcken utstrålar självförtroende. Ja, de gör det. Och det är faktiskt nästa sekvens. Titta på det här självförtroendet i passningsspelet och genombrottsspelen. Bortaplan mot Djurgården. Lite kortpassningsspel. 1 och 2 tillslag. Och så titta på det här kombinationsspelen. Lite chip från Martin Eriksson. Lite en utsida från Anklev. Och så när kommer Williams till skottsituation med den där skottfinten i straffområdet också. Sen jobbar man stenhårt för att vinna tillbaka bollen i nästa läge. Och vi såg faktiskt vid 3-0-målet också prov på det här självförtroende i passningsspelet. Vinner tillbaka bollen högt upp. Läcker liten första touch från Chatto. Martin Eriksson vinkelpassen. Utsida från Anklev. Och så det avslutet ifrån Waris Majid. Ja, det är verkligen självförtroende i BK Häcken idag. Blir det guld? Fortsätter de att prestera på den nivån de gör nu. Match efter match efter match på de 7 som är kvar. Kan de mycket väl hämta hem det där guldet. De vill på allvar vara med och slåss om det. Ja, ska vi spännande följa Häcken fram över här när man står mot Helsingborg om en vecka. Tack så mycket för idag, både Anders och Tony. Vi ska sy ihop den berömda säcken här nere och det gör vi väl allra bäst genom att titta på tabellen som BK Häcken alltså toppar med en match mer spelad än övriga lag utom Djurgården då. Men ändå, imorgon spelar Syrianska mot Örebro. På söndag har Elfsborg chansen att gå om, AIK har chansen att komma i kapp och på måndag kan Malmö också hänga med det här tåget, men Häcken de kliver på det i alla fall på den här perrongen. Det var faktiskt allt vi hade här ifrån idag. Det börjar verkligen lacka mot höst. Vi har massor av allsvensk fotboll att se fram emot i helgen, spansk lika så att gå in och kolla på cmore.se alla starttider. På söndag ska jag säga att vi har en riktigt intressant match mellan Norrköping och AIK. Jag kommer vara där då. Jag hoppas att ni tittar då också. För nu går vi in och bara värmer oss. Hej!